Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Äntligen! Wow, jag ber verkligen om ursäkt för den här pausen som har en ofrivillig paus egentligen. Som ni vet så har det hänt väldigt mycket i mitt liv. Jag har gått igenom ett breakup. Jag har jobbat extremt mycket. Så att jag... YouTube har liksom hamnat på sidan av för att jag ska ta hand om min psykiska hälsa. Så att jag inte går in i väggen eller något sånt. I alla fall, idag blir det en skönhetsvlogg. Det är därför jag sitter här helt ofixad och helt... inte i mitt esse om man säger så. Men det ska vi ändra på idag, för idag är det nyårsafton. Planerna är inga speciella för det här nyåret, men jag vill göra mig fin. Så det ska jag göra idag. Jag ska bada, jag ska neutralisera håret. Jag ska lägga i silverschampo så att det blir silvrigt. Jag ska... skrubba min kropp, jag ska raka min kropp, jag ska lägga brun utan sol, jag ska fixa mina naglar, jag ska lägga ansiktsmask, jag ska göra väldigt mycket grejer, jag ska sminka mig, jag ska sätta på mig en snygg outfit och försöka känna att det är fest idag. Jag sitter nu och dricker lite kaffe, ska tappa upp ett bad, har städat lite här hemma nu på morgonen och sen så kör vi igång med massa skönhetsgrejer, det som ni gillar bäst. Så ja, häng med på min mysiga skönhetsvlogg. Jag har fått väldigt känslig hy på sistone och då använder jag den här. Det är en sminkborttagning slash rengöring till ansiktet ifrån Body Shop. Det funkar jättebra, det är som ett balm. Så här ser det ut, så grappar man bara ut lite. Jag brukar ta på torrt ansikte och sen ta på fuktigt ansikte. Och tvätta två gånger. Det har hjälpt mig jättemycket. Body Shop är deras Bath Blend. Fick den här i julkalendern. Jättebra. Nu är badet upptappat. Väl i badet ska jag dricka kaffe såklart. Alltid trevligt. Sen ska jag visa upp lite produkter. Jag kommer använda det här silverschampot. Tipsar ofta om det. Det är ett veganskt silverschampo ifrån Happy Crazy Mine. Är själva namnet på företaget. Och den heter Sweet Silver Shampoo. Ni ser ju. Jättebra. Tycker inte alls att det sliter. Och jag kan verkligen få silverhår utan att det drar över till lila eller blått. Jättenice. Så det ska jag göra i badet. Sen ska jag även lägga en hårmask. Och det brukar jag alltid göra när jag lägger silverschampo. Den här har faktiskt hjälpt mig. Om jag har den för nära botten så kan jag uppleva att håret blir lite flottigt. Men annars har den hjälpt mig jättemycket i mitt slitna hår. Så den här kommer jag lägga efter silverschampot. Sen håller jag nu på att testa Body Shops schampo och balsam. Just nu har jag shea. Deras balsam och banan i deras shampoo. Så de ska jag också lägga i håret. Och sen ska jag självklart raka mig. Och jag använder mig av Estrids rakhyvlar. Jättebra, jag fick det i ett pressutskick. Och är kär. Jag kommer fortsätta köpa de här. De är så nice, så lyxiga. Jag gillar att handtaget är lite tyngre liksom. Jättebra. Nu ska jag bara mysa ner mig här och leva mitt bästa liv. Jag kan inte prata. Så vi ses när jag har badat klart. Ute från badet. Nu ska jag lägga ansiktsmask. Det är perfekt att göra när huden är varm. Jag har en ansiktsmask från Lyko som min syrra tipsade mig om. Som jag ska testa. Ja, jag har ju testat den förut och den är väldigt bra. Jag gillar förpackningen den kommer i. Det är grönt te i. Jag behöver ju lugnande masker. Och tipsa att verkligen massera in masken. Sånt man behöver.
Så jag ska lägga den här ansiktsmasken nu. Sen ska jag smörja in min kropp för att senare lägga brunt av sol. Jag brukar alltid vänta tills huden har blivit kall. Och alltså först och främst för att när huden är varm så är porerna öppna. Och när du lägger brunt av sol då finns det en chans att det inte blir så jämnt och fint resultat. Utan att det kan bli att de sätter sig i porerna. Så därför brukar jag vänta tills min hud är kall. Också för att jag tycker om att återfukta huden innan jag lägger brunt av sol. Speciellt nu på vintern. För på vintern är vi väldigt torra. Och om du lägger brunt av sol på en väldigt torr hud så drar det åt sig där helt extremt. Så att jag kommer vänta nu. Jag kommer smörja in min kropp, hela min kropp med en kräm. Låta det sjunka in. Låta den här sitta, masken. Och sen kommer jag lägga brunt av sol lite senare. Så det är det som händer. Nu har jag lagt hudvård. Och ska lägga brunt av sol nu. Alltså jag har varit så len och så fräsch i ansiktet. Jag har ju väldigt mycket problem med min hy för att den är så känslig. Jag har ju perioral dermatit. Så jag får utslag runt munnen, knottror. Så att jag måste verkligen vara försiktig med min hy. Men nu känns den bra att ta i trä. Nu ska jag lägga brunt av sol. Och jag använder mig av Ida Avaris brun utan sol. Tycker att den är jättebra. Den kommer ut i vit. Vit färg. Vilket jag. Alltså det är nackdel för att jag vill se vart jag har lagt det. Men det är svårt att se med den här. Så att man, och man måste jobba ändå ganska snabbt. Eftersom att den inte är färgad. Ja, ni förstår. Men jag tycker att den är väldigt bra för att den doftar ingenting. Och sen behöver du inte skölja av den här. Jag brukar alltid skölja av. För att jag, jag vill inte att det ska vara någon slags brunt av sol, soldoft. Och jag tycker om att skölja av det översta och sen typ smörja med en vanlig moisturizer. Moisturizer. Men jag ska i alla fall lägga på den här. Jag hade inga, jag har kastat min den här som man lägger brunt av sol på. Den där mitten. Så jag ska använda handskar. Såna här skitdåliga handskar. Men det var det jag hade hemma så då får man göra så. Så jag kommer lägga det här på hela min kropp. Faktiskt. Det ska bli nice. Och så har jag lagt mjukiskläder här som jag ska ta på mig efter. Som inte sitter åt. Okej, det hände grejer. Jag måste börja smörja in. Kaosen som uppstod med brunt av solen. Jag vet inte vad som hände. Det kom bara ut vätska. Ingen skum. Så jag fick lite panik. Men jag var ju tvungen att använda det. För jag visste inte vad jag skulle... Alltså göra och jag vet inte, ja i alla fall. Så jag tog det på benen. Sen tog jag en annan brunt än sol på resten av kroppen. Den tycker jag också är bra. Den heter Saint Maurice. Maurice. Ja, nu är jag jättesvettig. Håret, ni ser det blev väldigt mycket kallare. Jag vet inte om ni ser det men jag ser det i alla fall. Nu ska jag lägga i lite hårolja och värmeskydd. Och sen blåsa håret. Jag använder mig ut av denna olja. Jag använder mig av denna hårolja från Lyko. Sebastian Professional. Jag tror jag märket heter. Dark Oil heter just den. Sen till värmeskydd har jag ett nytt som också är ifrån samma märke. Alltså det är... Man måste skaka det. Sen är det typ lite glittrigt, men det är inget som syns direkt på håret. Och jag har tänkt på, den doftar det typ vattenmelon, jättehärligt. Så jag ska lägga i det här i håret och sen ska jag fana håret. Så börjar jag lägga i oljan. Ta väldigt lite av den här, annars så blir håret lätt fett. Så. Och sen, jag gillar att det här värmeskyddet är i spray. För det känns mycket najsigare på något sätt. Bra motivering.
So tell me what you're thinking of. Jag fixar mina naglar. Jag filmade typ ingenting när jag gjorde det, för jag har så mycket videos när jag gör mina naglar. Jag gör såna här press on nails som jag har köpt ifrån CD-ON, tror jag att det är. Hur bra som helst. Jag har videos på det på min kanal, så det är bara att kolla där om ni vill veta hur jag gör. Jag körde en väldigt naturlig sminkning idag. Ingen eyeliner, bara mascara. Jag ska sätta på mig ett par röda läppar och kanske göra något med håret, eller bara låta det vara. Vi får se. Ja. Så det här är egentligen allt. Men jag tänker att ni bara ska få se min nyårsoutfit. Den är inte jättemycket, men jag visar sen när jag är klar med läpparna och allting. Så ska ni få se hur det blev. Så, nu har jag även fått på mig röda läppar och min klänning. Det är bara en kroppsnära svart klänning med öppen rygg. Ja, väldigt fin faktiskt. Fina strumpor, men den går dit i alla fall. Väldigt kroppsnära och fin. Nu ska jag ta tag i tvätten där borta. Så att den inte är där. Och så alldeles strax kommer Elin och Alexis. Oskar åkte hem för han jobbar imorgon. Så att nu ska jag börja med maten. Så jag tänkte avsluta den här vloggen. Tusen tack för att ni tittade. Hoppas att ni har haft ett bra år trots omständigheterna. Och hoppas att ni får ett jätte gott nytt år och god fortsättning. Vi ses nästa år. Ja, den här kommer komma upp nästa år. Så ja, ni får det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!